Hjärtligt välkomna ska ni vara till ett nytt snabbrace här på min kanal. Ja, det är ett cross country race. Och jag tänker att vi kanske ska... förra veckan då körde vi ju Lambon som sagt. Men undrar om Porschen är bra. Nej, den var inte bra. Vi kör på Range Rover, det är ändå en gammal trotjänare. Och den är ju snygg färg. Ja, jag har valt den. Det var mer än jag visste. Men det här tror jag kan bli riktigt bra. Yes. Går det här nu, jag tror. In i smeten. In i smeten då. Fan, Lars-Olof. Fy fan vad den här var seg. Helvete. Ja, men vänta. Nej. Nej, nej. Men ge fan i att krockas då. Så. Gärde, snart har vi en pallplats. Wow. Nej, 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 nej. Oh. Wow. Här då. Oh! Wow. Aj. Flytta på det. Nej. Fan. Det är liksom, det är som bilarna är som jävla kreaturer där. Ute på bete liksom och trängs. Han också. Nu då? Nej, det här gick inte. Så. Ja, alltså. Vi tjänar ju in en himla massa, eller tjänar in. Vi tar in massa poäng i alla fall. Vad det nu är. Nej, nej. Kom igen nu då. Okej. Håll kurs nu då. Åh. Wow. Fjärde plats. Jag tror inte att vi kan ta oss på en pallplats. Eller? Wow. Här hoppar vi om folk. Ja, du. Din jävla långkalsong, kom igen nu. Fan. Alla ska köra om mig här. Nu då. Sista varvet. Skit! Nej. Fy fan också. Ja, nu är man ju sist helt plötsligt. Vi som låg så bra. Hur löser vi det här nu då? Hur fan ska vi kunna dra om det här?
Vi hade ju världens pallplats. Ja, vi löser det på något sätt. Nu, kanske. Nej, knuffas inte. Det är inte snällt. Wow. Jävlar vad vi knappar in. Nej, helvete heller. Pallplats, pallplats. Sumpa inte det här nu, Tompa. Fan också. Oh. Andra plats. Hur fan lyckades vi med det? Ja, det vet vi inte. Ja, tyckte ni det här var kul? Som sagt, glöm inte att tumma upp, kommentera och prenumerera. Och så ses vi på fredag. För då blir det Call of the Wild. The Hunter of Call of the Wild. Och fram tills nästa gång. Ha det så bra. Puss och kram. Hej!